God eftermiddag och hjärtligt välkommen till denna webbkonferens med USWE i samband med bolagets rapport för Q1 för det brutna räkenskapsåret 2022-2023. Bolaget är idag representerat av VD Jacob Westerberg och CFO Bo-Göran Jaxelius. Jag som är moderator idag heter Jens Jacob Obel Nordqvist och jobbar på Västra Hamnen Corporate Finance. Vi kommer börja med en kort presentation av bolaget. Därefter så kommer vi ha en efterföljande frågestund där ni i publiken som lyssnar kan ställa frågor genom att använda frågefältet antingen på höger sida eller på botten av er skärm beroende på vilken enhet ni använder. Efter att ni har ställt era frågor kommer jag läsa upp dem varpå bolaget svarar. Innan jag ger över ordet till Jacob och Bosse vill jag bara passa på att säga att den här webbkonferensen spelas in. Och att inspelningen kommer finnas tillgänglig på USWE:s hemsida men också på Västra Hamnen Corporate Finance kanal på YouTube. Så med det sagt ger jag ordet över till er, Jacob och Bosse. Tack för det. Vi befinner oss idag på lite olika platser i världen. Jag är i Oregon, i Bend. Klockan är här 7 på morgonen. Och Bosse sitter hemma tror jag i kontoret i källaren i Sverige. Så, men vi ska nog få till det ändå, tänker vi. Q1 är en fin bild på en av våra atleter som, från Sydafrika som visar upp en av våra fina ryggsäckar. Men idag ska vi prata lite grann om USWE Sports, lite kort om vart vi är. Vi kommer att titta lite på förvärvet som vi precis har gjort, anledningen till att jag är i Bend idag. Några key highlights från kvartalet, det ska stå 22-23 på den. Såklart, och också titta på siffrorna för Q1. Lite kort om våran bakgrund, företaget USWE Sports AB etablerades 2007 i Skåne. Vi har vårt huvudkontor i Malmö. Vi fokuserar på cykel, motorcykelåkning, löpning och outdoor. Och det är alltså outdoor gear som vi gör av olika slag med fokus på ryggsäckar och cykelkläder. Och från och med då nu i juli också väskor för bagage, alltså för motorcykelåkning. Vi har två varumärken sedan tidigare, USWE som har funnits med från starten 2007 och sedan Void Cycling som vi förvärvade förra sommaren. Från och med också då nu så har vi Giant Loop och ett litet sidovarumärke som heter Armadillo Bag i vår portfölj av varumärken. Vårt mål, årliga mål, är att hålla en mer än 40% tillväxttakt och det ska vara tillväxt med lönsamhet. Vi har jobbat under flera år med att bygga upp ett globalt distributionsnät så vi har idag ett spann av distributörer runt om i hela världen. Där är vår försäljning ungefär 65% via då distributörsnätverket. Så säljer vi också via vår egen hemsida och via Amazon. Det gör ungefär 35% av omsättningen. USA är vår huvudmarknad där vi har 60% av omsättningen. Vi är 12 anställda idag i Malmö. Och vi växer stadigt vad gäller anställda också. Här är vår grund till framgång. Det är vårt patenterade ryggsäckssystem som kallas för No Dancing Monkey. Som ni ser till höger så har det vunnit en rad olika utmärkelser över åren och fortsätter att skörda framgångar både med utmärkelser och också marknadsandelar. Segmenten som sagt som vi jobbar i är cykel, motorcykelåkning, då motorcykel som är offroad, löpning och skidåkning. Här är ett urval från våra produkter vad gäller USWE:s ryggsäckar från hip packs då, som egentligen inte är en ryggsäck som du har runt midjan snarare. Löparvästar. Och de här hydration packs som är då vätskeryggsäckar. Protector packs som har en skydd i ryggen. Och sen den mera dagstur ryggsäcken då. Storleken på de här är ungefär från 2 liter upp till 30 liter. I och med Void så har vi också fått in ett sortiment av cykelkläder som framförallt fokuserar på landsvägscykling. Alltså ett urval av hela det sortimentet som spänner då från höst- och vintercykling till sommarcykling då, när det är riktigt varmt.
Och det som är nytt för idag, det är ju en ytterligare produktkategori som kommer in i sortimentet som har att göra med olika väskor och bagagesystem för offroad motorcykelåkning. Där ser vi ju också möjligheten att kunna förädla de produkterna för att gå in mot cykel också framöver. Det blir väldigt spännande. Vad gäller de produkterna och det förvärvet så tänkte jag att jag skulle dra igenom några viktiga punkter i den resan så att säga. Vi har egentligen haft kontakt på lite olika sätt med Giant Loop ända sedan starten 2008. Där Carl Johan som grundade Use, vi träffade Harold som grundade Giant Loop väldigt tidigt. Så det var en gemensam på något sätt startpunkt som de här två olika bolagen hade. Där vi båda var entusiaster och som fokuserade på att ta fram produkter som man tyckte saknades på marknaden. Sen har Carl-Johan och Harold träffats ett par gånger under tiden som har gått. Och vi kikade lite internt då i företaget på om vi skulle kunna ha något samarbete med Giant Loop. Ja, det kan ha varit i höstas som vi började diskutera det. Och sen tog vi upp diskussionerna närmare med Harold och förstod att han var intresserad av att sälja bolaget och var väldigt intresserad av att det var just Usewe då som har den profilen som vi har som skulle ta över det. Så det var lite bakgrunden varför vi hittade så att säga det här bolaget. Om man ser den här bilden som på den motorcykelåkaren där till höger så är det en bild från Giant Loops tidiga marknadsföring där den motorcykelåkaren faktiskt också då har en Usewe produkt på sig, en ryggsäck. Så de har använts av den här målgruppen då, kan man säga, flitigt under åren som har varit, de produkterna som Usewe har också. Ja, Giant Loop, som jag sa, det grundades 2008 i Bend, Oregon. Och det är premiumprodukter avseende soft luggage, alltså mjuka packväskor. Försäljningen går via D2C och B2B ungefär på samma sätt som Usewe, men lite större andel av försäljningen på direktförsäljning då, via hemsida och Amazon. Omsättning 2021 var cirka 30 miljoner och en EBITDA på ungefär 3,6 miljoner. Köpeskillingen som säkert har sett i PN som har gått ut om det, cirka 30 miljoner och det finns möjlighet till tillägg på det också vid uppfyllelse av en del mål som jag har satt upp för tiden framåt. Yes. Detta också om våran egentligen masterplan för vår tillväxt. Där vi har jobbat hårt för att etablera den här e-handeln som vi idag har då. I och med Giant Loop har vi egentligen tre kanaler för vår e-handel. Och sen har vi utöver det byggt då ett distributionsnätverk på global basis som vi kan då också komplettera och sälja våra produkter genom. Fokus på USA. Vi har stor andel av vår försäljning på Usewe och också nu Giant Loop i USA. Och det förvärvet som vi gör nu kommer att göra att vi kan fokusera ännu mer på USA och kunna växa mer då på USA genom att vara lokala här borta också då. Sen har vi legat efter i Europa och sett Europa som en av våra tillväxtmarknader snarare. Och där har vi nu i år försökt att anpassa det här receptet som vi har för framgång i USA och sen göra en europifiering av det. Några key highlights. Highlight och highlight. Omsättning under kvartalet är 19 miljoner. Där jag har skrivit här inom parentes då 29 miljoner under första kvartalet 2021. 2021 Q1 var för oss ett helt exceptionellt kvartal ska vi komma ihåg också. Vi hade en 10 miljoners överskjutande omsättning som var från året innan. Som gjorde att kvartalet var extremt, extremt bra. Tittar vi på våran kvartalsrapport som vi släppte då så hade vi en ökning av omsättningen på 253% det kvartalet jämfört med 2020. I år så kan man säga att det är lite förändrat jämfört med hur det var också 2021 ute i distributörsleden.
Som andra punkt här så ser ni 100% ökning i andraledsförsäljningen i USA. Det innebär alltså att våra distributörer i USA har egentligen dubblat sin omsättning jämfört med samma period förra året. Och samtidigt så gör man färre och mindre inköp vad gäller produkter. Och det beror till största del på de lager som fylldes på här i vår med en eftersläpning av logistik och beställningar från pandemiperioden. Och sen självklart en nyckelhändelse är ju förvärvet av Giant Loop och det medföljande också då varumärket Armadillo Bag. Det signerades under juni månad och slutfördes den 1 juli. Och i samband med det så har vi också etablerat ett bolag i USA. Nu har jag pratat så mycket så nu kanske vi får ett inspel från Bosse. Vad tror du? Ja, vi ska titta lite mer på siffrorna under det första kvartalet. Vårt första kvartal som är då april till juni i vårt brutna räkenskap. Så som Jakob var inne på, vi hade lite lägre försäljning än vad vi ville. Så 19 miljoner jämfört då med 29 året tidigare. Detta då ledde till att vi då hade en förlust på rörelseresultatet med 2,1 miljoner kronor jämfört med en vinst med 5,3. Och totala resultatet minus 1,7. Vårt EBITDA är också då minus 1,7 i perioden. Vi tror ändå att vi kommer att kunna hämta hem detta så att vi vidmakthåller våra finansiella mål för hela året. Där vi säger att vi ska växa med minst 40% med ett positivt resultat. Yes, det var egentligen den sista bilden som vi hade i presentationen. Stort tack för det, Jakob och Bosse. Jag tänkte öppna upp nu för en frågestund så alla ni som lyssnar får gärna skriva frågor genom att använda fältet till höger av er skärm eller på botten av skärmen beroende på vilken enhet ni använder. Medan ni alla skriver era frågor så tänkte jag kickstarta den här frågestunden med en egen fråga. Jag tänkte börja lite med det ni var inne på med försiktighet i distributörsledet på grund av stora lagernivåer ute hos distributörerna. Är det korrekt uppfattat det ni skriver i rapporten att den här försiktigheten hos distributörer skulle kunna börja mattas av i slutet av december, kanske in i början av 2023 i takt med att distributörer säljer ganska mycket till konsumenter nu under våren och sommaren och därefter behöver fylla på sina varulager? Är det korrekt uppfattat? Ja. Det är det som händer. Det man ser är att försäljningen i vår bransch är egentligen inte dålig. Däremot så är den inte uppe på de nivåer som den var, nu pratar jag totalt sett då, inte bara för våra varumärken. Inte på samma nivå som det var förra året. Och det som har hänt är att man har köpt från distributörsleden väldigt mycket under förra året för att ha några varor att sälja. Och sen har det här kommit på en gång då. Och då blir det ju viss cash problem i distributörsledet och då fulla lager. Och det de hanterar det med det är helt enkelt att sluta köpa under en period. Så det man räknar med från och jobbar för från distributörsleden det är att få ut de här produkterna nu under sommaren. Då kommer lagren och vara så att säga redo för påfyllnad när nästa säsong ska fyllas på. Och den påfyllnaden görs då normalt i den perioden där i början på året där distributörerna får sina varor kanske i februari. Och för oss innebär det att det är leveranser från Asien då i december, januari, den perioden. Just det. Och ser ni någon risk för inkurans i distributörerna om de har för stora varulager och behöver rea ut om det blir för gamla produkter eller något liknande? Ja, alltså, totalt sett så det är därför det finns en nervositet också hos dem. Men för våra produkter har en längre livslängd än bara så att säga en säsong. Så, och nu är det ju så också att det är inte våra produkter egentligen som,
som tynger lagren. Vi ser vissa av distributörerna där det borde fyllas på redan nu, där man inte törs göra det ändå på grund av att man har mycket andra varor i lager. Men så att säga, det kommer ju att rätta till sig, det kommer att släppa så som jag ser det. Och då kommer man igen att kunna köpa upp då, som man tänker inför nästa säsong också. Just det. Och lite på samma tema, men tidigare så har det varit lite en stor anledning till det här med de stora lagren hos distributörerna har ju varit de långa ledtiderna i supply chain och transport. Jag tänkte bara fråga lite, hur ser ni på de ledtiderna idag? Har det mattats av lite tidigare? Ni nämner i rapporten att ni har produktionsstörningar eller produktionsförseningar. Är det snarare det än själva transporten och lite mer supply chain som spökar nu? Det är fortsatt problematiskt med skeppa produkter över haven. Där det. Tyvärr. Ibland så går det bra, och ibland så tar det betydligt mycket längre tid än vad man har tänkt sig. Så det finns en förseningsproblematik fortsatt i logistiken. Sen är det också supply chain problem som har blivit efter den här perioden där man på många olika fabriker, jag pratar rent generellt då, i Asien, haft svårt att få tillbaka folk in i produktionen som är kompetenta, och då har det blivit längre ledtider många gånger på grund av det också. Så. Just det. Nu ska vi se här. Jag tror faktiskt att vi fick en fråga från publiken. Den lyder, vilka planer har ni för Void framöver och hur ser lönsamheten ut idag? Planerna för Void, det är ju att fortsätta att fokusera på varumärket Void för landsvägscykling, framförallt Europa. Det är det som är huvudtanken för oss då med Void. Void är ju ansett som ett premiumvarumärke av många användare, och vi kommer fortsätta att fokusera just på de bitarna på Void. Lönsamheten är god. Det blir bra. Tänkte jag kunde ha en fråga lite på det temat. Hur ni lanserade ju, ja, noterat Voids försäljning, det var ju 3,7 miljoner och det var ju en bra bit högre än tidigare kvartal, och det har ju mycket att göra med sommarsäsongen och försäljningen där i våren. Hur togs de nya lanseringarna emot av nya produktionen och av Colab-varumärket med Yuzu? Den produktionen, som alla andra produktioner, var väldigt sen. Vilket såklart, det är ju olyckligt att det kommer sent i säsong. Man hade gärna velat haft de produkterna redan i mars i huset för att kunna sälja det redan i april. Men vi hade egentligen de delar av de produkterna först i juni som vi kunde lansera. Men vi gjorde en bra lansering på Vätternrundan i samband med det eventet där vi gjorde content kring de här nya produktlinjerna också. Så det har tagits emot bra. Vi har fått väldigt, väldigt bra input från de produkterna, från det eventet och framförallt där de har testats i stor skala av vårat Void Vätternlag som körde på sub, vad körde de? Sub 8 hoppas jag, timmar. Så det tycker jag. Sen som sagt, den här andra kollektionen med Colab produkter på mountainbike som vi lanserade också i juni. Den har vi framförallt fokuserat på Uswiss kundbas på mountainbike, där vi har haft då mountainbike shorts, jerseys och sockar som vi har sålt i ett kit ihop med en ryggsäck som också var då collabat. Och de små ryggsäckarna där hade vi dessvärre lite för lite i lager då, så de såldes ut väldigt, väldigt snabbt. Det gick på en helg så såldes de ut. De kitten ihop med de ryggsäckarna. Sen har vi fortfarande kvar den större ryggsäcken, några stycken av som vi säljer då, fortfarande hela det här kittet ihop med. Så det tycker jag det har gått enligt vad jag hade hoppats på. Så det har gått bra den försäljningen, absolut. Kul. Ni skrev i rapporten att ni hade lite, ja, D2C-plattformen i USA gick jättebra och den växte 30%, men i övriga marknaden i Europa så hade ni lite tekniska problem. Och jag tänkte bara fråga, hade det här en kännbar effekt på kvartalets omsättning? Är det någonting ni har kunnat
ja, estimera? Det har ju en, det gör ju att vi inte växer så som vi vill på den totala D2C:n. Och vi hade räknat med att kunna trycka på lite mer vad gäller digital marknadsföring i Europa. Så det har en effekt, det har det. Det som har varit problemet är just kring de digitala marknadsverktyg som man använder då för att dra in trafik till de här sajterna. Så det har haft en effekt. Sen kommer det inte innebära att vi skulle ha 10 miljoner mer i omsättning i kvartalet. Det innebär det inte, men det har en effekt, ja. Precis. Tänkte flytta över lite till förvärvet av Giant Loop och anledningen till att du är i Oregon där de har sitt säte. De har ju precis som du var inne på en liknande försäljningsmodell som liknar det ganska mycket med en omnikanal, både via distributörer och D2C och via Amazon till exempel. Så något sånt lär ju förenkla en integration längre fram. Jag tänkte bara om ni kunde berätta lite mer om de synergier ni ser framför er. Ni pratar om lite synergier i försäljning, distribution och tillverkning. Om ni kunde kanske spesa lite mer vad ni ser där för synergier. Ja, vi är nu i starten och vi drog igång ungefär 2 juli kanske med de aktiviteterna. Det vi har fokuserat först på är försäljningskanaler. Det vill säga att jämföra våra olika distributörsnätverk och matcha ihop på bästa sätt. Erbjuda USWE till Giant Loops distributörer och tvärtom. Och det här har ju precis börjat, men det vi hör från våra USWE distributörer är att Giant Loop är väldigt intressant att ta in som varumärke. Och det finns ett stort intresse av att göra det. Sen gäller det på en del marknader att vi ska hitta bästa lösningen för båda. Ibland kan det vara att vi har olika distributörer, ibland har vi samma. Men där finns det en stor potential som inte Giant Loop själva har kunnat då tidigare nyttja vad gäller distribution internationellt på grund av resurser helt enkelt. Man har inte kunnat avsätta de säljresurserna för att hitta de distributörerna. Så där tror jag det finns en god uppsida. Jag skulle säga särskilt för att växa den omsättningen då på Giant Loop. Men också till viss del för USWE. Sen är det tror jag det är den stora på försäljningssidan vad gäller synergier. Sen är det vissa synergier som vi också ser D2C där vi kan samarbeta så att säga med kundbaserna. Gör en del cross-sale och så vidare rakt över våra olika plattformar så det finns den möjligheter till också. I övrigt så är det ju, vi blir ju betydligt starkare tillsammans när vi kan gå till en så att säga, produktionsanläggning också. Om vi har dubbla varumärken vad gäller väskor av olika slag. Så där finns det också möjlighet att bli en starkare förhandlingspart då, i sourcingen. Men det tar också lite längre tid innan det blir någon effekt av det. Vi tittar ju lite på lag och logistik också, om vi kan göra lite mer där att ha mer lagerhubb i borta i USA till exempel nu och att våra anställda i Giant Loop kan hjälpa oss med den setupen också där om vi kommer i mål med det. Så att, där kan också vara vinster att göra jämfört med att ha lager enbart i Malmö och Vietnam. Sen är det ju, lägger man då till det att USA är våran idag viktigaste och största marknad för USWE. Men vi har inte varit representerade lokalt här egentligen. Och det ger ju en annan dimension att kunna ha då de som jobbar med Giant Loop idag. Att de kan jobba med USWE också. Att ha försäljning på plats, diskutera med säljare här hur man ska sälja produkterna och så vidare. Det kommer ju förlängningen också att vara väldigt betydelsefullt då för också för USWE här i USA. Just det. Jag hade faktiskt en fråga på lite det sista du nämnde där, Jakob. Att ni etablerade ett dotterbolag i USA och hade bara lite funderat vad det kommer innebära rent praktiskt. Du var lite inne på det där. Jag vet inte om du har något att tillägga. Nej, men det framförallt vill göra det är att hitta en bas för USWE i USA via det här förvärvet. Och
Jag är här delvis av det syftet nu. Att diskutera med våra medarbetare i Giant Loop hur vi ska gå tillväga, vad vi ska göra för aktivitet och så vidare. Så det är inte satt en exakt plan idag, men vi håller på att bygga den planen nu och hur det ska, så att säga, hur vi ska förverkliga det initiativet. Så det ser vi fram emot att göra. Jag tror det kommer ge mycket för oss framåt. Och lite inne på samma tema för att stärka satsningen på nordamerikanska marknaden, och du var lite inne på det i försäljningssynergierna också, men vad ser ni för potential för de här, jag tänker framförallt kanske på mjuka packväskorna och armadillobägen i Europa, är det liksom en, ja, hur ser till exempel efterfrågan ut och hur ser ni på det? USA och Kanada är största marknaden för allt vad gäller två hjul med en motor på. Men det finns marknad i Europa också, och den kommer vi definitivt att kunna öka då, marknadsandelen för Giant Loop. Men vi ser ju också, alltså det, idag så är det motorcyklar med motor med bensin, men det håller på att bli mer och mer elektrifierat och gå över också till att närma sig vad som är e-mountainbikes idag. Mm. Vi ser framtida möjligheter att utveckla de här produkterna för e-mountainbikes framför allt. Och den marknaden i Europa är väldigt, väldigt stor. Nere i alpområdena idag så är det som man använder, och det är det man hyr när man kommer ner dit ner. Och då behöver man också någon form av packväskor på de typerna av cykel. Så jag tror att framförallt Europa kommer att via det förvärvet då, att det är det som kommer att bli framåt. Mer e-mountainbikes kanske än motordrivna fordon. Just det. Så lite nya kanske produktlanseringar som hjälper där i Europa. Ja, det är ju inget som är så att säga, förvärvet är nyss gjort. Utan det är mer att vi ser att det finns en potential i att göra det med hjälp av de produkterna. Att det går att göra om dem så att säga för cykelåkning på eldrift eller utan eldrift så att säga. Precis. Och vad... När ni förvärvade Void, då berättade ni lite vad ni förväntade er i tillväxttakt och att den skulle likna Usewiz. Har ni så några sådana förväntningar på Giant Loop, hur det kommer växa? Och kommer ni dessutom i kommande kvartalsrapporter att också berätta vad försäljningen för varje kvartal är hänförligt till Giant Loop? Ja, det tänker jag att vi kommer göra. Vi kommer börja med konsolideringen nu i innevarande kvartal. Förvärvet skedde ju den första juli. Så jag tänker precis som på Void i alla fall, att vi berättar om omsättning och så vidare. Det kommer bli en liten underkoncern borta i USA då, med Inkets dotterbolag till AB och sen de två förvärvade LLC:erna dotterbolag till Inket. Just det. Har en fråga här från publiken som lyder lite inne på samma spår. Vad har Giant Loop legat på för tillväxt historiskt? Det har varit en sån kontinuerlig tillväxt egentligen över de senaste åren, om man tittar på 5 år tillbaka. Så det har varit en stadig tillväxt. Det är ett organiskt växande bolag med väldigt små medel, så som det har varit. Där det framförallt likviditet som har styrt vad man kan, hur man kan satsa och vad man kan göra. Vilket har gjort då att tillväxten har varit god, men inte dramatisk på något sätt. Hade man haft kanske en injektion av likvida medel under den här perioden, så hade det nog gått mycket fortare, tror jag, för tillväxten för Giant Loop. Sen under förra året så var tillväxten i hela den här branschen väldigt god. Och då fick Giant Loop också en god tillväxt, så att säga, av det. Men inte i nivå med vad vi hade förra året, inte alls uppe i de siffrorna, så att säga. Men det har varit, det som, när vi har tittat på det så har vi ju sett, inte bara senaste året, utan vi har tittat på flera år för att se att det finns substans i tillväxten, att det inte bara är någonting som hände under, så att säga, förra året. Precis. Och vad gäller personal, de har ju lite som du var inne på tidigare, Bosse, personal där i USA. Och hur kommer ni anställa fler eller göra förändringar i personalstyrkan? För tänker också, ni har ju växt er egen personal i USWE ganska mycket jämfört med för ett år sedan. Så det känns ju som att ni har
en personalmassa som kan hantera lite högre omsättning än vad ni har nu. Men är det någonting i förvärvet som gör så att ni ska göra lite förändringar i personalen framöver, eller kommer ni behålla det som det är nu? Nej, vi har egentligen inte de planerna färdiga nu vad gäller USA-organisationen, utan det är ju något som vi jobbar på nu med egentligen då, för att sätta framåt. Så det har jag egentligen inga bra svar på. Jag vet egentligen inte själv idag exakt hur den planen ser ut. Okej. En till fråga från publiken. Kan ni säga någonting om rörelsemarginalen och era marginalmål? Nej, det har vi nog egentligen ingenting som vi kan kommentera. Har vi det, Bosse? Nej, jag tycker inte mer än vad vi har kommenterat. Okej. Gå vidare. Har en fråga här. Förra kvartalet så var det lite, ska vi säga, höga kundfordringar och det ledde till lite lägre kassa än vad vi kanske hade trott. Men det här kvartalet var ju väldigt starkt vad gäller kassakonverteringen. Ni har lyckats sänka kundfordringar väldigt mycket mer. Och samtidigt så har leverantörsskulder ökat lite. De var 16 miljoner det här kvartalet. Föregående kvartal i ett bokslutskommuniké, då var de 6 miljoner. Och för ett år sedan så var de 10 miljoner. Så de är ganska mycket högre nu. Så jag tänkte bara fråga om det beror på något specifikt, om det är något säsongsmönster eller något försäljningsmönster som har hänt. Eller om det är något ni aktivt arbetat med för att öka kassakonverteringen kanske. Vi har ju jobbat väldigt aktivt med att samla in våra kundfordringar. Vi hade ju förra kvartalet en viss eftersläpning där. Så att det har kommit in som en positiv effekt här nu på detta kvartalet. Men det känns som att man kommer få fortsätta jobba med detta alltid. Och många sitter och värnar om sin egen likviditet och släpar med betalningar. Så att det är ett ständigt jobb som pågår. Men vi fick in en hel del pengar i detta kvartalet. Vad det gäller på leverantörsskulder så är ju det ganska stora fakturor vi får från våra producenter. Vi kan ju ha fakturor upp mot 8 miljoner för en produktion. Så att det är lite beroende på när de förfaller och så att vi måste betala dem. Så att jag tror och de är ofta, vissa av dem är sena på att fakturera. Så att, jag tror det är en skiftning som har skett i balansräkningen. Där låg nog en stor post bland upplupna kostnader nu förra kvartalet som har gått till leverantörsskulder nu. Därav skiftningen där. Så att säga. Så att det är inget mer dramatiskt än så där. Men det kommer vara, det är inga säsongsmönster jag kan säga, utan det är mer att hur och när vi får in fakturorna så att säga. Och då kan det bli stora förändringar när det är stora fakturor. Just det. Ja, jag börjar komma till slutet av mina frågor, så jag uppmuntrar den här publiken att skriva fler frågor om ni har dem på hjärtat. Jag såg att ni har lanserat nya produktlinjen Skincare, det här antiskavskaftet. Och så tänkte jag bara fråga hur det går med övriga produktutvecklingen inom det segmentet, om det är någonting ni har planerat framöver eller hur ni ser på det. Mm. Vi skulle ha lanserat i samband med Vätternrundan där också en produkt för cykel, en chamoy-kräm. Men dessvärre så blev det också en försening i den produktionen. Så att vi var tvungna att skjuta på den lanseringen. Så den lanseringen kommer vi göra i augusti. Så den första produkten är mer inriktad på outdoor-löpning. Den sticken som lanserades tidigare i vår. Medan det här är då en ren cykelprodukt, så att säga, cyklister. Så den kommer nu, så det är den andra produkten i serien som kom. Lovande. Och ja, jag har egentligen bara en fråga kvar, och det är väl lite en öppen fråga. Men lite nyfikenhet, har ni några roliga events framöver som ni ser fram emot? Ja, det har vi. Vi har TKO som är ett offroad motorcykel-event som går nu i augusti. Där Carl Johan som är marknadsdirektör åker över
Och vi ska förhoppningsvis få dit medverkan också från Giant Loop till det eventet. Så där är vi en eventsponsor så att säga, så vi kommer att vara på plats själva. Vi kommer att sälja våra produkter och promota våra produkter där på plats. Så det är det närmaste eventet. Sen är ju Cykelvasan alltid ett viktigt event för oss. Där vi träffar våra svenska kunder och säljer väldigt många ryggsäckar på plats. Där uppe i Sälen då framförallt, men också i Mora. Så de två eventen är närmast. Därefter har vi i år så ska vi medverka också i på Gotland Grand National. Det kommer senare i höst då. Det är väl världens största enduro-lopp som jag tror att det är. Där vi kommer att medverka i år och promota våra ryggsäckar och produkter. Och kanske också visa en del av våra nya kollektion vad gäller konfektion för motorcykelåkning. Det låter spännande. Det ser vi fram emot. Nu har jag inte fått några fler frågor från publiken och eftersom att jag inte har några fler frågor så tror jag att det börjar bli dags att runda av. Så jag skulle vilja säga tusen tack Jakob och Bosse återigen för presentationen och för frågestunden. Så hoppas att vi ses igen om några månader. Tack.